det där. Aj! Jag är helt svettig. Vet du vad, hej, Ingvar? Mm. Nu ska du tjuta och skrika, för du har vunnit en Volkswagen Golf! Du kan också få välja vinsten själv för mellan 5 och 25 000 kronor. Nya möbler, allt du kan behöva till ditt kök eller upplevelsevinster. Titta, nu ska du bli uppkopplad till 1000. Hemelektronik, 30 000 kronor. Jag tar B, som är Bertil. Det blir 3 gånger pengarna! Va?